Tjena. Hej och välkomna till vlogg 46. Idag ska vi söka upp ännu en person som vi har träffat i Nya Zeeland. När jag säger vi som är nu, jag och Andreas såklart. Jag och Andreas från olika sidor av Sverige möts för att träffa folk. Vi har träffat i Nya Zeeland. Det är vad vi gör nu. Ni ser mönstret, ni ser vad vi gör. Vet ni inte vem Fabian är, så det är killen som klippte sig med fårsax. Så jag kommer länka några videos där han är med, så kan ni kolla på dem. Men tack för att ni är tillbaka. Hoppas ni gillade Ljungby-vloggen. Kul som fan, saknar Ljungby. Hoppas inte det blåser för mycket. Jag hittar inget bättre ställe att snacka på utan att typ skämma ut mig helt. Fabian kommer från Karlstad, Andreas kommer från Västerås, det vet ni. Men då kanske ni undrar varför vi ska till Grebbestad. Och det är för att Fabian har en sommarstuga i Grebbestad. Förhoppningsvis kommer solen fram, då blir det jävligt nice, ska jag säga det. Det är jävligt kul att man träffar någon i Nya Zeeland och blir så pass bra vänner att man faktiskt träffas upp i Sverige igen när man kommer tillbaka. Det är kul. Jag gillar det. Sen är ju frågan. Sen är ju frågan, det är en tävling i slutet. Den som är bäst vän, där flyttar jag. Bosätter mig. Jag kan ju klippa och fejka att allting går som planerat eftersom att jag faktiskt vaknade i tid. Men jag kan ju också säga att jag satte mig på fel tåg av någon jävla anledning, för att de skrev fel spår. Och jag är en sån här människa som litar på spår, men nu gör jag inte det längre. Jag måste lita på slutstationen. Jag vet inte varför jag håller på. Men vi hörs väl senare. Jag måste in i stationen och värma mig, för det är inte sommarvarmt direkt. Så vi ses väl när jag träffar Fabian och Andreas. Är det bra med dig då? Nej. Det går bra att komma tid för dig när vi åker på grejen. Fucking aldrig bra. Jag bara, nu har jag vaknat i tid, nu hinner jag med tåg och allting. Så jag bara sätter mig i tåg. Så bara, det stod spår 2, så jag gick till spår 2 och satte mig i tåget. Sen det började röra på sig, jag bara, varför står Göteborg på? Fel håll. Det roliga är, det fanns inga annat tåg att ta heller. Och så köpte jag nya biljetter. Tror jag fick visa dem eller? Nej. Nej. Det är med den här gruppen då? Ja då, det är bra. Ja, extra blond. Ja. I livet som arbetslös då man ut. Du, jag har börjat köpa toppar. Andreas kör fullstuk nu. Ja, just det. Vem fan döper ställena här egentligen? Vad hittar nu först? Det roliga. Nej, men först heter det här. Det här heter Tanum. Ja. Och så har vi Tanums hed. Tanum är det här området. Ja. Och sen kommer Tanum. Vad fan är Dingel för ställe? Nästa hållplats, Dingel. Jaha. Ja, vad fan är det för jävla namn? Jag tyckte Grebbestad lät roligt. Jag har inte bälte på mig. Vad är det för fan kids som kollar på mig nu igen? Ja, exakt. Ljungby kidsen. Ah, ja. Ska jag ta upp dem i stugan istället? Ja. Ingen skitsnabb, vi hoppar rakt in. Ni behöver inte gå in med oss i affär eller någonting. Vi tömde hela. Vi skippar skitsnabb. Håll i botten. Håll andan. Varför har vi 5 olika alternativ att sova i? Det är fan många. Jag sover i badtunnan. Vadå, kan jag sova där uppe? Där sover Fabian. Där sover jag. Jaha, var får jag sova då? Men antingen får du sova i det här huset eller i det här huset. Hallå. Hallå där, vem den nu är. Det är min brorsa. Har du en bror? Ja. God dag, Jens. Sitta. Vi kör från bakom på. Här sover jag. Sover Andreas. Ja, du är här, jag var i en vecka när jag är från sjunt tillbaka. Hade du egen karantän? I min egen karantän, ja. Så jag satt i baden och drack bärs. Ska sätta på kaffe? Det lät bättre än min karantän, ja. Skulle vi dricka kaffe nu? Ja. Kaffedags. Ja. Jag skulle säga att sommarslugskomplexet är flex. Jaha, riktigt. Flex! Med mina Sverigevloggar, jag vet inte hur sammansatta de blir eller vad de ska handla om eller vad jag ska filma ens. Ja, nej, så här är min hus. Kalifornias krym. Ja. Det är så mycket flex. Snart ska vi ut med båten. Ni kan ju tro på fan att de har en båt också. Åh jävlar. Ja, jag känner mig inte lika säker som jag gjorde innan i alla fall. Så.
Välkomna tillbaka till vloggarna med Micke och Andreas. Glöm inte att prenumerera. Gilla, dela. 70% som tittar på mina videos prenumererar inte. Vi ska ju byta om så ska vi ner till båten. Skottsäker väst på min postadress. Nej. Nästan. Hej och välkomna till en båtutflykt med mig och Fabian och Andreas. Hallå där. Knoparna. Vi ska försöka stå på en vatten... vi ska försöka ställa oss på en wakeboard. Han kan. Jag och Andreas är inte så eller havsvana, helvete. Det är för mycket av ett Mälarbarn. Jävla västeråsare. men jag är ju kustmänniska nu. Oh ja. Försök ett. Misslyckat. Försök nummer två. Ingen bra den heller. Hoppas alla såg min backflip, mina 360s. Oh shit, jag håller på fast där. Så till lite se. Varför har du solbrillorna på dig för? Skitsamma. Du ser cool ut så. Redo! Halloj! Nu är det Fabius tur va? Nu vet vi var skåpet står i alla fall. Inte här. Jag tror inte det finns en chans i den här världen att jag ställer mig upp. Jag vågar att titta på hyren. Om ni har missat. Så kan det gå när bränslet tar ju slut. Nu är jag chilla och sen blir det... Dricka lite bärs. Dricka bärs. Farmor ska laga mat. Ja. Det blir bra. Hörs vi då. Skål. Det här, vad är det? Grebbesta egna öl? Jag tror det. Granit. Vi får se vad den får betyda. Mm. Grebbestas prippblå. För deras båt flyter. Du har sett båt, men du har inte varit introducerad i vloggen. Hallå, hallå. Ja. Vem är Max? Who is this person? Det är this is my brother. Uppgraderingen på Fabian. Aj. Jag vet inte vart jag avslutade sist, men vi käkade farmors lax. Va? Ja, vi käkade hos min farmor. Farmor är bra mat. Väldigt god lax och potatis. Tack för maten. Som Sven och gör, de badar när det är kallt. Ja, ja. Alltså, så ni slutar med att prata engelska. Mm. Eftersom att vi är i Sverige nu. Sverige, ni i Sverige.
Oh yeah, the reason we're talking Swedish right now is because I don't really know if the German people are even watching anymore. Oj, kan vi väl Andreas då? Jag var Andreas. Han gick på toa. Ted Gärdestad vibe vi får här nu. Man ångrar aldrig ett dopp. Sena vloggen! Vädra dina åsikter. Prata om dig vad du vill. Kolla på skillnad på kläderna här på de två. Ni kan rösta upp i hörnet. Rösta. Vem har bäst kläder de här två? Eller vinterstid? Det är juli månad. Det spills öl. Va? Du kan klippa bort. Åh, smakar gott. Salt. Jag vill kolla de där jävla monstren. Stå bakom dem. Hoppa. Nu snackar vi lite här. Okej, det här är jag. Vi är precis på middag. Jag är då kusin till Fabian. Och vi har precis ätit middag med de här. Och det här är mina first impressions. Ja, jag ska flytta till Kalifornien. Nästa vlogg är i Kalifornien. Ja, jag ska flytta till Kalifornien. Får vi 10 000 tummar upp så åker till Kalifornien. Like den här videon om ni vill att jag ska försöka tänka mig här på min skola. För det kommer bli så jävla bra vloggar. På mina collegefester. Så like ifall ni vill ha det. Det kommer bli bra content. Subscribe. Det är bra content. Och swisha till det här numret om ni ger mig pengar så jag råd med det också. Vi behöver bidrag för det där. Om jag köper Hubba Bubba då är du ju nerad just nu alltså. Det är kronofogden för min Hubba Bubba. Eller hur? Den här resan är på Klarna kortet. Skojar inte. Fakturerat och klart. Det här är inte sponsrat av Mellerus eller Flat Tires. Puss puss. Vad har vi gjort igen då? Fan vad solen var ju. Solen var nyss här. Det var moln här istället. Vad har jag att säga? Vi tog några kalla jävlar, spelade kort, ägde ut de här jävlarna. Nu ska vi handla lite käk, köpa lite mer bärs kanske. Och så ska vi fortsätta med dagen. Se vad vi gör idag. Jag vet inte. Jag ser lite ut som trasen och bananer med de här brillorna. Men det gör jag med alla brillor. Det är bara... Adde fick för sig att ha solbrillor på sig när han åkte wakeboard, så det var ju bara tack och godnatt i dem. Gina fasta tomater. Nu ser en rund, fin, inga märken och röd. Kommer de på en? Nu spritar. Vi har varsin. Nej, går det riktigt nu? Jag lossar på lite, lossar på lite där. Åh, bäckna! 5-5. Nu kör vi! Ja, inte så rolig kanske. Vänder man den ut och in här ska du få se på sattyg. Ja fan, jag tror jag kör på den. Jag tycker jag ser rätt litet ut alltså. Din plånbok är inte redo. Jo, den är alltid redo. Vill du visa vad du har köpt nu? Nej. Nej, men nu är det så att jag åker väldigt mycket tåg. Va? Köpt en flamingomask. My commandment rights. Jag kan inte andas i det. Va? Nej, jag vet inte. Var ska vi nu? Vi ska ut med båt. Vi ska ut med båt och 3000 va? Så ses vi i båten. Thank you.
och hajar och... Jag ska försöka, men jag är livrädd för de här jävla brännmaneterna som ligger och gömmer sig i vattnet. Är du redo? Nej. Då kör vi! Fan också! Håll i nu för fan! Nej. Vårat mål idag är att ställa sig minst en gång. Vi ska lyckas med innan vi lämnar Grebbestad. Hallå där, Baltasar. Hallå. Inget bra. Hur känner du för start på brygga då? Jo då. Ja, det är fit for fight. Nej. Jag tyckte det var närmast som vi har kommit. Då är det din tur. Va? Då är det din tur. Ska jag? Det gick ingen bra för mig att åka wakeboard, men nu är det dags för Micke att försöka dag två. Sånt är det början tycker jag. Jag vet inte om du vill för det. Uppdatering från legenden. Jag gjorde det. Jag har rivit upp hela min ass. Hela röven ute. Poseidon tog mig. Han försökte i alla fall. Poseidon försökte inte. Han tryckte in den utan att fråga. Vad har vi gjort här då? Grillat, va? Ja, de blev lite brända. Nej, jag... Brände också en smak, Fabio. Ja. Oh. Sånt mig. Är han fortfarande relevant? Nej. De hör när vi pratar skit just nu. Ja, okej, det är gött. Vi ska summera dagen. Lås i trompeten. Vi har varit Sveriges Nordens största... Sportbutik. Den var jävligt stor. Hade jag haft mer pengar hade jag köpt så mycket mer onödigt. Ja, jag hittade i alla fall den här fräna skjortan. Och matchande barfos till den såklart. Ni köpte matchande brillor. Jajamän. Vi bor inte i samma stad så får man köpa, kan man köpa på mig. Jag ställde mig upp på wakaboarden. Ja. Jag gjorde det i 2 sekunder. Jag slängde mina badbyxor i soptunnan. Väldigt bra då, va? Ja. Det är väl bara dags att klicka lite rusblus. Hur är det vad du än börjar med? Geting! Nej, gete. Eller hur? Geting. Gete. Du behöver inte säga något mer. Nej. Nej, du. Är du redo? Klart jag är redo. Det är vloggen inte jag, men det är sista för idag. Ja, ja. Dagen är slut. Vad gör ni här? Prenumerera. Hål för denna... Rebosta, Karlstad, Västerås. Västkusten. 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 Skål. Oh, den var dyr. Så fort du druckit 2 öl. Du skulle inte filma mig. Ja. Det här är i mitten av juli. Och han kör på sig en jävla skidjacka. Vem fan sa att Sverige var ett varmt land? Finns en anledning varför inte vi vill bo i Sverige. Ja, nu blir det ut på äventyr i alla fall. Herregud, vi skulle inte ha det. Vi ska ut och dricka. Be right back.
Free beers, man! Skål. Ja, du är inte smidig för fem öre. Nej. Nej. Wow, vi har stått en bil. Finn, ett fel här. Vi har ingen Fabian. Nej. För jag har tappat bort sitt kära halsband så vi ska armband. Så han springer runt i Tanum och letar efter medan vi kör bil och möter upp han på olika platser. Ja. Ibland har man det bra. Och tågen är inställda. Fan, det är alltid så här när man ska hålla på och åka hem. Men nu har vi en bil. Nu åker. Ja, nu åker vi hem istället. Ska du stänga luckan på kameran? Ja, kameran får du bolla. Hejdå. Hejdå. Igen. Ha det gött. Hejdå, Ankmamma. Jag vet. Vilket del så hörs vi. Oh.